par öronhängen som jag ska ha till mina nytagna hål här. En slags badbomb, Time for a Treat Bath. Beezer är denna champion hoodie. Den julklappen som jag inte har visat nu, som jag har lämnat till sist. Hej och välkommen till den här videon. Idag tänkte jag att jag skulle visa vad jag fick i julklapp detta året. Jag vill börja med att säga att jag är jätte tacksam över allt jag fick och att jag tyckte att julen var jättebra, även om att det var en speciell jul under ett speciellt år. Men jag är jättetacksam för allt jag fick. Detta är inte någonting alls med brag. Kolla, jag fick det här. Oh my god. Nej, alltså jag vill bara dela med mig om vad jag fick till er. För att jag tycker själv det är jätteroligt att kolla på såna här videos. Och då tänker jag att jag också kan göra en i år, eftersom att jag inte gjort något annat år. Innan vi börjar med videon så får ni inte glömma att klicka på tummen upp om du är exalterad på att se denna videon. Och prenumerera och klicka på klockan så att du inte missar en av mina videos. Jag tänkte att jag skulle börja med att dela med mig vad jag fick från mina kompisar. Så jag delade julklappar med min kompis Andrea och Ellen. Det jag fick från Andrea har jag tyvärr inte med mig här. Men det var en badbomb och ett doftljus som jag blev jätteglad över, för att det var precis det jag önskade mig. Och det är verkligen något jag behöver. Så det var jätteroligt. Tack så jättemycket, Andrea! Det jag fick från min kompis Ellen är det här kittet. Det är ett kit med body mist, shower cream gel och Brazilian bum bum cream. Så här ser den ut. Jag tyckte det här var jätteroligt, för det är ju perfekt att ha med sig när man börjar att resa igen. Jag reser ju inte just nu på grund av corona, men jag kommer ju börja resa någon gång igen. Och då är det här perfekt att ha med sig. Så jag blev verkligen jätteglad över det här. Tack så jättemycket, Ellen. Nu tänkte jag att jag skulle dela med mig vad jag fick från min farmor och farfar. Så jag fick den här vattenflaskan som är sån här hydro flask. Sen fick jag även detta smyckesträdet. Jag såg denna på en Åhléns. Och så tyckte jag den var jättefin. Och jag... Detta är verkligen något jag behöver. Ett smyckesträd. Jag kan hänga mina halsband och armband. Så detta var även någonting som jag verkligen behövde. Och jag tycker den här var väldigt fin. Så det var en väldigt bra julklapp. Sen fick jag även den här handkrämen som jag önskade mig. Detta är den handkrämen som jag använder varje natt. Och den har börjat ta slut. Så jag fick en ny, vilket var väldigt behövligt. Som sagt, så är den slut och jag använder den varje natt. Sen fick jag även denna solstickan tändsticksasken. Som jag önskade mig. Det som från solstickan märket med guld runt om. Och sen är det tändstickor här i. Sen fick jag även ett par öronhängen som jag ska ha till mina nytagna hål här. Det var också något jag önskade mig, för att det är ju roligt att ha något annat än samma varje gång. Jag tyckte de här var jättefina, så jag kommer verkligen att använda dem. Sen fick jag även massa badgrejer. Så jag fick först den här bathtizer, vad var det den hette? En slags badbomb, Time for a Treat Bath Feaser. Ja, en slags badbomb. Och sen en badbomb här. Jag har faktiskt inte öppnat den här. Alltså. Jag ska se nu vad det är i. Oj. Ah. En äckkorre i badbomb. Luktar jättegott. Sen fick jag även tre andra. Så en coconut bath bubble. En moringa bath bubble och en pink grapefruit bath bubble.
det var allt jag fick från min farmor och farfar. Och jag är jättetacksam över allting. Som sagt så var det grejer som jag verkligen kommer använda och behövde. Så jag är väldigt glad över det jag fick. Tack så jättemycket farmor och farfar. Jag vet att farmor kommer kolla på den här videon. Så tack så jättemycket farmor. Nu tänkte jag att jag skulle visa det jag fick från mormor, morfar och min gammelmoster. Så det första är ännu en badbomb. Denna Love Hakuna Matata. Den luktar typ, jag tyckte igår att den luktar hubba bubba. Sen fick jag även 4 stycken bläckpennor som man kan sudda med. Sån här från Fixion, eller vad det heter. 4 stycken, en rosa, en mörkblå, en svart och en grön. Detta var någonting jag önskade mig för att mina är typ snart slut. Och det är de enda jag använder. Jag gillar att ha det färgglatt när jag skriver. Nästa sak jag fick från min mormor, morfar och gammelmoster är denna Champion hoodie som jag har på mig just nu. Det är en grå Champion hoodie och ja, alltså jag känner att jag behöver mer hoodies och jag gillar såna här sportmärkes hoodies så jag blev jätteglad av den. Jag önskar mig till och med en Champion hoodie så det här var perfekt. Sen fick jag även dessa 2 ljustakarna från Itala. Min mamma och min syrra har dessa och jag tycker de är jättefina och jag tycker verkligen att de passar in i mitt rum. Så jag blev jätteglad när jag fick dessa. Det sista jag fick från min mormor, morfar och gammelmoster så är det denna locktången. Platinum Professional Smart Styler Ultimate Results and Stronger Hair. Jag har ingen plattång eller locktång så jag önskade mig båda. Och jag fick denna locktången. Så här ser den ut. Så här när man tar ut den. Det här ska bli jätteroligt att testa den här, min egna plattång. Det var verkligen någonting jag behövde och jag blev verkligen jätteglad för denna. Det var som sagt allt jag fick från min mormor och morfar och gammelmoster. Tack så jättemycket för allting. Jag blev jätteglad för allt. Nu tänkte jag att jag skulle visa det jag fick från min syrra. Det första jag öppnade var denna... vad säger man? Tygväska, så säger man. Som hon har sitt själv. Jag sa till henne för länge sedan att jag vill ha en. Och så hon sitter. En i beige tyg. Blev jätteglad för det är någonting jag behöver och vill ha. Så den var jättefin och jag blev väldigt glad av den. Sen av henne fick jag även också, eller vad man säger, det där var inte svenska. Av henne fick jag också badbomber. Så jag fick en cherry blossom och en laguna. Lagoon. Från Sephora. Sen fick jag även ett paket med 3 stycken mascara från Tarte. En Maniter, en Lights Camera Lashes, en Big Ego. Jag önskade mig nya mascaror för att mascaror tar slut så här fort. Så jag behöver alltid nya mascaror och jag sa faktiskt inte att jag vill ha just den jag använder idag. Utan jag ville faktiskt testa någon ny. Jag har velat göra länge. Så fick jag ett paket med 3 olika. Och det var ju perfekt. För då får jag liksom testa 3 olika. Och se om en av dem blir min nya favorit. Så det här var verkligen jätteroligt. Det sista jag fick från min syrra var denna morgonrocken. Det är en grå morgonrock som är jättemjuk och det var något jag önskade mig. Och jag blev jätteglad för den är jättemjuk och jättehärlig. Det var allt jag fick från min syrra och jag vet att du kollar på detta Anna. Så tack så jättemycket för allting jag fick. Jag blev och blir jätteglad för allt jag fick. Tack så jättemycket. Om ni har glömt att kolla in min senaste video där jag visar er min lilljul i år så får ni klicka på i:et
eller klicka på länken i beskrivningen. För nu tänkte jag att jag skulle visa det jag fick den dagen. Alltså det jag fick från mamma och pappa. Så jag tänker att jag ska börja med det jag fick i strumpan. Och det jag fick, som ni såg i den videon, var ett spel. Detta ordmix. Nu, som ni kan se, så är allting löst i boxen. Vi har nämligen spelat detta flera gånger. Det har redan blivit jätteanvändbart. Nu kommer jag säga några presenter som jag fick från mamma och pappa, men som jag inte har här just nu. Det första jag tänkte säga är ett Yatzy. Vi hade ett Yatzy, men min syrra tog det Yatzy, så hon har det hemma hos sig. Och nu har vi inget Yatzy, så då fick jag ett nytt Yatzy. Sen fick jag även ett kamerastativ. Jag är ju YouTuber, och är man YouTuber så behöver man ett helkroppsstativ. Och jag har ett idag, men det jag har är min pappas gamla som har fått det från någon. Det är ett gammalt stativ som har börjat gå sönder nu. Så jag behövde verkligen ett nytt stativ. Och jag fick detta stativet från Manfrotto. Och jag blev verkligen jätteglad över det stativet. Jag är väldigt exalterad på att börja använda det. Sen fick jag även denna badrocken från Gant. Alltså jag har en badrock idag som jag använder varenda gång typ jag duschar. Alltså jag använder inte bara handduk längre, utan jag använder bara den här badrocken. Jag tycker det är så lätt att bara slänga på sig när man har duschat och sen bara glömma badrummet. Alltså jag tycker den är så himla bra. En sak som jag har på mig just nu som jag fick av mamma och pappa är dessa Lululemon tights. Sen fick jag även denna Apple Pencil. Jag har sett nu i år hur universitet, elever eller college girls, mer för det är ju Amerika som jag kollar, hur de har sin iPad och så skriver de ner grejer eller anteckningar med deras Apple Pencil på sin iPad. Och jag tycker, jag blir så himla inspirerad. Jag tycker det ser så typ roligt ut. Och sen kan jag liksom, åh, jag sitter här hemma nu och skriva ner samtidigt som min lärare pratar på mötena som man har under distansskolan. Nu är detta dagen efter som jag spelade in denna videon, och jag kom på att jag glömde att visa nästan den bästa presenten jag fick, och det är detta Apple Watch bandet som jag har på min klocka just nu. Jag såg detta bandet på Apples hemsida och tyckte det var jättefint. Så tänkte jag att jag kan önska mig det, och så fick jag det. Och jag tycker verkligen det är jättesnyggt, och jag är verkligen jätteglad för att jag fick det. Den julklappen som jag inte har visat nu, som jag har lämnat till sist, som jag fick från mamma och pappa såklart, så var det ett par AirPods Pro. Alltså jag är ju en Apple-tjej själv och är hur intresserad som helst av Apple. Alltså jag vet ju allt om deras enheter och allt sånt. Tack så jättemycket mamma och pappa för alla julklappar jag fick. Jag är jättetacksam för alla julklappar som ni köpte till mig i år. Jag vill avsluta denna video med att säga ett sista tack till alla som köpte dessa julklappar till mig. Jag är jättetacksam för alla julklappar, och jag vet inte hur jag ska tacka er alla tillräckligt. Tack så jättemycket. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp och prenumerera på min kanal. Och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hej då!